Filip. Det här är grusspecialen. Nej, men det här är en liten bonuspodd allihopa. Heter det då bonuspodd och sen lingon special. Lingon veckan specialen. Oj. Jag, alltså, jag vet inte varför vi gör det här riktigt egentligen. Chips och popcorn special. Ja. Chips och... Det här är en liten tisdags bonus Lingons podd special. Så heter den. Men Jakob. Gunnar Rune. Fan, Martin Beck special. Martin Beck special. Jag antar att du hade någonting du ville säga till mig i och med att du sa så här: Jakob, kan vi inte köra en bonuspodd? Nej. Var det ingenting du ville säga? Nej. Okej, Filip, du får börja då. Men jag tänkte bara knack knack. Hej, vem där? Det är en avbrytande ko. Jag tänker börja med att säga till dig nu. Hör du detta? Vänta. Jag tror det. Vet du vad det är för något? Vänta. Hör du? Ja, jag hör det. Jag ja, hör. Hör du? Jag hör. Och du, vet du vad hör. Det är? Vad är det för ljud? Det är din penis. Nej, det är Donkey Kong Country Tropical Freeze till Wii U. Oh, men shit. Wow. Va? Och jag va? Ja. Nä? Mm. Ja. Jag tänker upprepa vad jag sa till dig igår. Genom att säga att Nintendo är helt fucking efterblivna. Är de det? Ja, det är de. Jag älskar Nintendo jättemycket, så missförstår man inte gott folk. Nintendo är jättesnygga och sådär. Men ibland så blir jag penis i analen på dem. Och det här är ett sånt tillfälle. Jag skulle spela multiplayer med min flickvän i det här fantastiskt vackra, vackra spelet. Det är otroligt fint i HD, Filip. Det är helt fucking amazing. Jag kan tänka mig det faktiskt. Jätte, jättesexigt. Pälsen på Donkey Kong gör så att man får ståfräs. Men det viktiga är här nu att min flickvän vill ju spela som Dixie Kong. Och det förstår man ju. Dixie Kong är ju fräck. Fräck, ja. Men av någon anledning så var jag som spelare ett tvungen att spela som Donkey Kong. Oavsett vad fan jag vill. Och för er som inte vet det så finns det tre andra karaktärer i det här spelet. Alltså fyra stycken totalt. Man kan spela som Donkey Kong, Diddy Kong, fan, vad sa jag nu? Dixie Kong och Cranky Kong. Cranky, ja. Yeah. Och av någon anledning så kan man bara som spelare ett spela som Donkey Kong, medan spelare två kan välja mellan de här tre andra karaktärerna. Och det här hade ju varit helt okej om det hade varit som i New Super Mario Bros. Där jag tror att man bara kan spela som Mario om man är spelare rätt. Har jag rätt? Jag vet inte. Men i vilket fall som helst, då hade det varit okej. Okay, därför att karaktärerna i New Super Mario Bros. Är där ingen skillnad på. Hade det varit så att alla karaktärerna i Donkey Kong Country Tropical Freeze hade varit likadana, så hade det varit lugnt, chill, whatever. Då hade jag kunnat spela som Donkey Kong. Men nu är det faktiskt så att Donkey Kong är den sämsta av alla fyra. Därför att de här tre andra karaktärerna kan göra exakt allting han kan göra. Och dessutom hoppar de ännu bättre än vad han gör. De har liksom så här bara, hopp så att de kan komma ännu högre upp. Och man bara, Så det är jätteroligt när man ser sin kompis eller sin flickvän eller sin hatälskare sitta där och komma upp till ställen som man själv inte kan komma upp till, och det gör mig fucking pissed off att jag inte har... Det finns ingen anledning till att jag inte kan spela som Cranky Kong. Alltså, är det en anledning som säger, ja men man kan ju liksom, du kan inte göra det när du spelar single player, du kan inte spela utan Donkey Kong då. Nej. Vadå då?
Ja. Bara fucking lös det! Om de alltså det är inte som att de kan säga så här också. Nej, men man kan ju inte komma upp på vissa ställen utan liksom de här karaktärerna i single player. Ja, men om nu spelare 2 är en av de här andra karaktärerna som kan komma upp dit. Vad fan är då på... Ah! Ja. Filip, jag är arg. Du har många känslor i detta ämne. Yeah. Och liknande ämnen. Ja. Ja, men du måste ju förstå mig. Alltså, ja, men det är klart jag förstår, men det är så jävla, det, varför kan inte jag spela som Cranky Kong? Men det tar så mycket energi. Ja, ja. Ja, det gör det, men jag är pissed off. Det är irriterande när de inte kan göra någonting fucking rätt. Ja. Åh, oh, det var någonting jag tänkte säga, men jag vet inte vad det var. Nej, Mario Kart. Jo, jag vet vad jag tänkte säga. Mario Kart 7. Ofta. Ja, okej. Okay. Ja, vi har ju fått vår första sponsor. Va? Estrella. Nej, men det är faktiskt min vän Linnea Karlfred som har valt att sponsra vårt SoundCloud-skit. För att få oss på SoundCloud. Så jag tänkte att då nämner vi hennes Twitter. Och hon heter Kebab Lilly. Lilly med 2 L och Y på slutet. En kändis. Gå besök hennes Twitter. Följ henne om ni vill. Hon sponsrar nämligen vår SoundCloud-skit. Hej, vi har en sponsor. Nu. I alla fall men jag trodde du skulle säga att det var en riktig sponsor som är att det var, ja, det var inget typ, företag. Det var typ General Electric. Men hon är en riktig sponsor, Jakob, men inget företag. Nej, bara. Det var det jag menar. Hon är en privatperson. Hon är en riktig människa. Fram till den 22 mars minst. Så. Alltså. Ja, det var det jag tänkte. Alltså en månad. Ja. Men det är ju tack för den. Puss puss. Tack puss. Så. Har du något att säga, Jakob? Nej, men fan, tack så mycket. Jag blev glad när jag ska vi berätta historier? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker det. Men Filip, du sa, jag berättade för dig innan vi började här att jag vet inte hur många av er som någonsin har rollspelat här, alltså typ i så här pen and paper och sånt skit, alltså typ Dungeons and Dragons och sånt piss. Ni vet, det finns rätt så mycket hemsidor och sånt också där man kan rollspela om man är tönt som jag, om man vill rollspela typ Pokémon någon gång i framtiden, så kan man göra det. Det är faktiskt sant. Det är rätt så kul, då vet man då så svär någon och bildar historier. Det tycker jag är rätt så roligt. För jag är ju mega nörden. Och jag tänkte, Filip, du har aldrig spelat någonting sånt här för. Det har jag inte. Du har aldrig varit intresserad av att skapa berättelser, har du? Jo, det har jag ju såklart. Så varför har du inte fucking gjort det då? jag skrev ju jättemycket berättelser när jag var liten. Men jag har ju aldrig rollspelat, liksom. Skamligt. Skamligt, Filip. Så jag tänkte här. Jag är verkligen ingen dungeon master. Men jag har en kopp här, Filip. Vänta. Oj, okej. Okay. Det är en sån här lite av skinn. Vänta, hör. Ja. Låter som en penis. Ja, men det är min penis. Skinnkoppen. Ja. Jakob, skinnkopp. Dåligt, Filip. Ja. Okej, men här, och så vid sidan om, jag har massa olika tärningar här, och så kolla. Hör. Fy fan, vad underbart. Och så hör här nu när man lägger i det i denna. Oh, ja, det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Jag tänkte att... Du har också tärningar. Ja, men har du 20-sidiga tärningar? Nej. Nej, exakt. Det är det jag har här. Och så har jag 12-sidiga, och så har jag 6-sidiga, och så har jag 10-sidiga, och så har jag... Jag har 6-sidiga. Ja, men det är lögn. Så. Nej. Här, lyssna. Kan du höra? Ja, men jag hör. Det låter bra. Snarare som att du sitter och gör så här. Så gör jag inte. Nej. Så jag tänkte... Filip... Lyssna, nu. Oh. Filip, är du redo att rollspela nu då?
Det är jag. Vad heter din karaktär? Vi gör det här lite snabbt. Okay, du behöver okay. inte ha min... någon stat. Du kan säga vad han är bra på och så vidare. Okej, okay. min karaktär heter... Lor. Den store och mäktige. Och han är ganska bra på att ta över världen. Men är han und? Jag tycker du ska göra en hjälte. Därför har han spelat okej, okej, okej. Lor, den store kan han, och mäktige. Då kan han inte heta Lor, tycker jag. Men jo, jag tycker han heter Lor. Okej. Lor. Lor från Turkiet. Nej, inte Turkiet. Jo, den lilla byn Turkiet. Lilla byn Turkiet. Ja, exakt. Nej, den lilla byn Lor. Han är döpt efter sin by. Okej, Lor från Lor. Bra. Och han är alltså bra på vad? Och han är bra på att ge krafter åt folk så att folk kan flyga. Det där är för överdrivet, Filip. Du kan inte göra sånt. Okej, du är ingen gud. Det ska vara mer verklighetstroget då, eller? Ja, precis. Och sen får du välja ett vapen till honom också. Okej. Han är jättebra på att göra bitch slaps jättesnabbt. Okej, bra. Och hans vapen är en flugsmälla. Alltså så att han kan bitchlappa med den liksom. Okej, okay. Då ska vi först och främst se hur mycket den får i damage, den här flugsmällan. Är det nog 4 i damage, Filip? Okej, av hur mycket? av 6. Så det är en rätt så stark flugsmälla. Det är en flugsmälla off fly death. Okej, okay. Ja. Så det är en bra grej, den är guldvapen. Det är super. Det är super. Så ditt äventyr börjar här nu. Lor ifrån Lor. Du är såklart i din stad som vanligt, eller hur? Och I Lor. I Lor. Och du går helt enkelt runt där och liksom så bara... Lalalala, för du är ju en tönt. Ingen Precis. Tycker om Lor. Ingen gillar Lor, för han bitchsläppar bara alla. Ja, han bitchsläppar alla. Du bitchsläppar folk när de går förbi. Men en dag, nu den här specifika dagen, så råkar du bitchsläppa fel person. Det är en... Av någon anledning så var du på en pub och du bitchsläpar den här snubben som vänder sig om mot dig och han reser sig upp. Han är så fet stor att du bara liksom shit, och han säger vad fan vill du? Åh nej. Vad fan gör du, Filip? Det var inte jag, det var Lor. Vad gör Lor? Vad gör Lor då när han... Han ger honom... Alltså jag ger dig det simplaste rollspelet i världen just nu. Jag sätter dig i en situation utan att du ens har valt att vara där. Det här är jättedåligt. Nej, men vi kör. Du får ju prata som Lor och så vidare. Okej. Vad gör jag då? Jo, Lor. Han... Jag ger... Jag pratar inte. Jag ger den här store, biffige mannen 3000 bitchslaps med min flugsmälla. Då ska vi se. Så att hans huvud bara flyger runt. Och så. Då ska vi se om du träffar, Filip. Nej. Åh, Filip, du lyckades träffa honom. Du träffade honom 3 gånger i ansiktet. 3 av 3000. Nej, jag menar 3000 gånger. Du slår honom 3000 gånger i ansiktet. Och han flyger in i väggen så att den exploderar. Och bartendern vänder sig mot dig och säger åh, tack! Han var taskig mot mig en gång. Åh, Lor, du är så bra! Vill du bli Jesus? och jag tackar dig, ja. Tackar du, ja. Lor nickar medgivande. Jag ska vara Lors Jesus. Staden Lors, byn Lors Jesus. Det är Lor det. Vad bra, för nu måste du döda draken i berget. Det här gick inte jag med på.
Det gjorde du visst. När du sa att Nej. Du ville bli Jesus. Jo, kolla. Ser du inte på kontraktet på väggen? Han pekar på ett kontrakt på väggen där det står bli Jesus idag och döda draken. Åh, nej! Sorry, pojken min, men du måste... Så är det. Så alla sitter där inne och klappar. Och Lorba ger alla en varsin bitchslap, sen går han ut. Ja, och precis. Går. Var går du härnäst? Han börjar sin färd mot berget. Sa vi ens att det var på berget? Jag tyckte du sa att det var ett berg. Ja, fan vet. Men det var på ett berg i alla fall. Ja. Så du börjar din vandring mot Chonku. Chonku. Chonku-berget. Chonku-berget. Väldigt karaktäristiskt med det här berget är att, vilket du vet, därför att, vänta, vi ska se om du vet. Nej, du vet inte. Du har ingen aning om vad Chonku-berget är eller var det ligger. Men dit är jag på väg. Dit är du på väg. Så i alla fall, du går mot Chonku-berget för du såg en skylt och du tänkte att det var rätt. Du såg inte allting som stod på skylten därför att den var lite möglig och du pallade inte riktigt ta bort det. Nej. Möglet från skylten. Så du går i alla fall längs stigen där. Och du vandrar i några timmar. Tills du helt plötsligt kommer förbi en karavan. En sån här, inte kringresande karavan. Så det är liksom en sån här häst och vagn där sitter en gubbe med ett öga. Han går jättenära ditt ansikte och bara... Alltså han rullar ju upp den här käran liksom mot dig. Och sen så bara han tittar jättenära. Han säger, hej! Vill du köpa en karta över min mamma? Vem är din mamma? Han ler jättestort. Han pekar på berget. Berget. Du fattar inte riktigt vad fan han menar. Konstigt nog. Han påpekar att jag säljer fisk också om du vill bli hungrig en dag. Nej tack, jag äter bara kyckling. Och så går han vidare. Så utan mat och dryck så går Lor vidare mot berget. Som man nu vet vad det är, tror vi. Det är musiken som går när han går. Ja. Ja, men Jakob. Oj, förlåt, jag tappade tärningarna. Hur som helst. Du går där längs här och du kommer fram till porten till berget. För de har byggt upp en mur runt berget, Filip. För att det är så farligt. Ja, för att det är så farligt. Och där står en vakt vid porten och han tar upp sin hand mot och bara stopp! Din fucker! Här äger ingen förutom Jens Rune Evald Kulmage rum. Han är bäst och vackrast i staden. Okej, säger Lor och går hem. Nej, det gör han inte. Det är kväll, så att gå hem hade varit väldigt, väldigt farligt, vet du. Du måste slå läger och annars och sånt. Så, och du har inget läger med dig. Du har inga grejer. Nej, men jag hittade ett jättemysigt träd. Nej, Filip, det är inte du. Okay. Du bestämmer inte. Du får fråga om där är ett träd. Är det träd du kan göra? Är det ett träd? Är det träd? Ja, det ska vi se om det är träd i närheten. Nej, Filip, det är inget träd i närheten. Okej. Okay. Finns det en buske i närheten? Finns... Nej, Filip. Hela den här slätten som är framför dig är helt plan. Marken är helt rak och det enda som sticker upp är berget. Då lägger jag mig ner och säger här sitter jag kvar. Nej, tills du släpper in mig. Det skulle inte Jens Rune Evald Kulmage tycka om alls, din fucker.
Så jag skiter i vad Jens Rune Evald Kulmage tycker. Jag bor här nu. Jag tycker du håller käften! Bitch! Och Lorr höll käften. Lorr höll käften, okej, vad bra. Hur länge hade du tänkt sitta där? Tills han släpper in mig. Okej. Det har gått 3 dagar. Då ställer jag mig upp igen och säger, nej, nu är jag jättehungrig. Ingen bryr sig. Oh, nej, det visst kommer det ett rådjur hoppandes förbi? Visst kommer det, okej, ska vi se. Nej, Filip. Då måste alla bara... djur ligger i ruttna runt omkring dig. Det måste bara ha varit liksom en synvila eftersom att jag är så hungrig då. Ja, precis. Du ser också en Pizza Hut bredvid dig. En ye old Pizza Hut. Såklart. Och så går jag dit. Du går in i Pizza Hut-illusionen. Och där står en man som säger, god dag. Vill du ha en pizza? Ja. Tror jag. Det kostar alla dina kläder. Lorr heter jag. Och jag tar gärna av mig mina kläder för att bli en bit mat. Och så slänger han av sig sina kläder. Och han får en fake pizza. Den är god. Det... Jag blev mätt. Och fick nya krafter. Och såg ett hål i muren. Det är inte du som bestämmer detta, Filip. Du fick däremot en kraft av den här fantasipizzan. Aha. Den gör det möjligt för dig att bli platt. Som ett papper. Vilket är fantastiskt bra. Nu när du är på den här plana ytan. För du kan krabbla dig under muren. Med dina nya papperskrafter. Det är precis det jag gör också. Ja, men, vilket sammanträffande. Vakten märker ingenting. Han står där bakom och säger... Det var han. Vad tog han vägen? Ja. Godnatt. Godnatt. Sen sover han. Nu fortsätter resan mot berget. Du är naken. Det är kallt. Och, men du är i alla fall närmare målet nu. Ja. Draken. Draken, ja. Draken... Böldvar. Böldvar. Draken Böldvar, den farligaste i stan. Så du går vidare där längs vägen och så går du in i berget. Ja. För där är en grotta där det står hej, draken är här. Jesus. Ja, okej. Okay. Ja. Och där står, och inne i det här rummet då, när du kommer in så ser du liksom så, du öppnar portarna och det bara... Och det ekar där inne. Och runt omkring... Hallå! Ja, precis. Hallå! Runt omkring dig så ser du en massa guld som bara ligger där. Och det första du tänker är självklart, shit, är det här Bilbo eller? Det du menar Hobbit, liksom. Smaugs... Grotta. Ja, precis. Men nej, det är det faktiskt inte. Nej, för det är Böldvars grotta. Det är Böldvars grotta. Han tittar fram lite sådär, bara liksom mellan guldet och bara så här. Och han låter lite som Cumberbatch. Cumberbatch. Ja. Han sa, så ja. Det är du som ska mörda mig. Åh, ja. Nej, det tror du bara, din tjockis. Du ska få se på bitch slaps. Det var hela striden. Nu ska vi se om du missar. Oh my god, Filip! Du fick 20! Det var en critical hit till och med! Oh my fucking god!
Betyder det att draken är död? Nej, snälla, sluta. Slå mig inte med. Jag ger upp. Och Lorr fick allt guld. Ja. Och draken tog livet av sig. Ja, med en sten. Nej. Stenar, min enda svaghet. Hur visste du att jag skulle ta livet av mig med en sten? Ja, precis. Nej. Och därmed vann Lorr. Ja. Lorr från Lorr. Lorr från Lorr. Och nu ska vi se, fast det visade sig ju att Lorr hade böldpest. Nej. Och vi måste rulla en tärning för att se om han överlever. Oh nej. Det är spännande nu. Är det 50% chans? Nej. Det är väldigt låg chans. Du måste få 5 eller högre. Och detta är en 20-sidig tärning. Måste jag få 5 eller högre för att överleva alltså? Ja. Okej, då är det inte. Du fick 2. Nej! Du dör av böldpest. Inne i böldmans håla. Lya. I berget. Ja. Shroma. Nej, vad heter det? Shonku. Shonku. Shonkuberget. Shonkuberget. Och hemma i Lorr så skrattar de och säger haha! Den förtjänas ibland. Och ja. Slut, Filip. Det var min rollspelsdebut. Jag vet inte vad jag ska tycka. Jag vet inte om detta var kul ens. Det var roligt för mig i alla fall. För mig med. Är det här underhållning? Jag vet inte, Filip. Men det är ändå bara en bonuspodd, fuckers. Varför gör vi detta ens? För att det är kul, vi älskar ju det här. Ja, men... Eller? Så jävla, eller? Så jävla random. Ja, men vi är ju så. Stålmage. Nej, men det är ju kul att berätta historier. Nej, men Filip. Ja. Ja. Vet du vad som hände mig idag förresten? Nej, vad hände dig idag? Jag var på gymmet. Oh! Det var det mest oförskämda jag har varit med om någonsin. Jag gick på toaletten. Åh, där får man inte vara. Och jag, nej, tydligen inte, för det var någon jävel som knackade på dörren. Och jag bara tänkte för mig själv, gör folk så? Knacka folk på toadörrar? Ja. Nej, jag tycker inte det. Nej, jag tycker inte heller det. Det är oförskämt. Man ser ju till och med att det är låst. Eller hur? Det var så slabbrag. Jag måste komma in. Ja, han måste ha varit jävligt bajsnödig. Jag måste komma in. Så jag gav honom en jättesur blick när jag gick ut. Och då... Det var en intressant berättelse, Filip. Ja. Det här är den sämsta podcasten i hela världen, Filip. Den får heta Sämsten. Alltså, när vi... Sämsten special. När vi inte har någonting att snacka om så är det... Jag menar, vi har snart snackat i 30 minuter, Filip. Om ingenting. Ja, precis. Om ingenting. Vi är fantastiska, men ja. Alltså, ja. Älskar oss ändå. På torsdag kommer ju en podcast med lite mer uppställning. Se detta som en försmak på vad som komma skall. Precis. Jag blir nervös. Varför då? För att jag vet inte vad jag ska säga. Ha käften, Filip. Nu tror alla att deras iPodar har lagt ner. Jag vet. Men du bad mig att hålla käften, så det var... Ja, precis... jag vet. Ja, men nu tycker jag vi skärper oss, Filip. Okej. Okay, om det fanns slut nu. Okej. Okay. Det blir en halvtimme. Nej, men vi måste vänta tills det är exakt en halvtimme. Ja, men nu måste vi säga var vi finns. Åh, nej, snabbt, Filip. Okej, okay, jag finns på @pixelpaj på Twitter och på pixelpaj på YouTube. Sen, ja. Sen är det min tur.
Jag finns på Philip Winter GC på Twitter och philipwinter.com hittar ni allt. Jag har en snopp. Philip, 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 Philip. Ja, bubbu. Slut. Ja, du väntade tills det var exakt 30 minuter. Ja. Visst var det fint. Ja. Så, klart. Fantastiskt. Puss.